Hallå, tjena. Och jag är tillbaka. Ute på en liten morgonpromenad i mitt närområde. Här har ni varit med förut. Vi kör bara en liten annan vinkel. Det blir inget superspännande som händer idag. Men vi har ett nytt kök som vi kan använda när vi brygger vårt kaffe. Och så blir det en frukost. En vanlig vandringsfrukost. Det blir en sån här som jag brukar ha med mig på mina resor. Vanlig müsli med torrmjölk. Spär man på vatten bara. Så blir den klar. Jag tror faktiskt att jag ska ta på mig min jacka. Jag har varit lite rörslig i halsen och sådär. Så man vill ju inte äventyra och bli sämre nu när man är på väg att bli bättre. Nu är det ju inte kylan som gör det. Men... Och så kan vi ta vantarna. Det är ett klassiskt gammalt knep. Kan man sitta på dem så blir det lite varmare i rumpan. Här då har vi den nya rakabajsan. Det förra köket, mitt Primus, det väger 540 gram. Det här väger bara 270. Plus gas då. Men det tillkommer ju på alla. Har en Soto, brännare. Oj, jag har glömt att ta bort den här lappen. Den behöver man inte ha. Outdoor use only. Ja. Eller hur? Det är klart. Så. Den här var ju lite... Så. Så ska den sitta. Så. Och då ska vi ha en gasflaska till den med. Taget till ära så kör vi Primus gas. Jag köpte det inför förra turen, men det blev aldrig av att vi använde den. Vi körde med våran vintergas istället och det gick jättebra. Jajamän, funkar. Ah, många varv innan den tar det där. De här Soto ska ju vara väldigt bra, de här brännarna. Men jag har märkt på andra kanaler på YouTube där att det drar väldigt mycket gas. Så en del som har, i vanliga fall brukar göra åt sådär en liten sån på en tur. Gör åt två sådana små på en tur då. Så det är klart, det är ju lite tråkigt att det går åt så mycket mer. Men jag kan ju jämföra med min andra brännare en gång och se om det är någon skillnad mot den. Jag hade bara lagt en Wettex-duk i botten för att det inte ska skramla så när man går. För jag köpte lite större kastrull i titanium. Ja. Lixmida titanium. 900 ml. För då räcker det både till mig och brorsan, eller mig och Abbe när vi är ute liksom. Så behöver man inte köra två stycken samtidigt. Vi tar och fyller på lite vatten till kaffe. Så startar vi den här rackabajsan då. Man fick snurra rätt många varv innan det kom gas. Där kommer det. Och full effekt där. Så. Sätter vi på locket där. Eller vi sätter upp den. Så. Och så locket på. Så. Ja, det var roligt med lite nya prylar. Måste alltid förnya sig lite. Det blir tråkigt annars. Jag har funderat länge på att skaffa ett annat kök som är lite enklare så. Det andra köket har jag varit jättenöjd med. Det har varit ett kanonkök. Jag har verkligen tyckt om det. Jag har gjort massor på det. Jag har haft det i 7 år eller något sånt där. Det har verkligen fått vara med. Så det häller man ju på i vatten. Så skakar man lite så här. Så pulvermjölken löser upp sig.
Man hör hosta och grejer. Livrädd att jag ska få lunginflammation som jag hade förra året. Oj, det är ingen vidare. Ja, det var ett par rejäla turer där. Nu har jag varit lite försvunnen igen då, som ni har märkt. Och det har inte varit för att jag har varit sjuk, utan jag har renoverat lite hemma. Byggt om lite i trädgården och sådär och passat på nu. Det var några fina helger här. Så det var riktigt fint väder, så jag fick passa på. Och jag blev klar. Nästa etapp i min renovering hemma, det blir ju köket då. Men jag ska försöka vara med ett par veckor här och göra lite film igen. Så härligt med en sån här fantastisk höstdag. Löven håller på att trilla av på lövträdena och ja, ser ni? Sjön här bakom ligger helt spegelblank. Ja, det är mysigt. Jag förbereder kaffet hemma inför vattenuppkoket då. Ja, härligt att få komma ut igen. Jag har saknat detta. Något så fruktansvärt. Ni såg här på filmen, så gick jag på stigen där uppe på ängen där och sen så filmade jag lite åt sidan där. Det var där vi campade i våras. Det var mysigt. Skulle försökt gjort någon liten campingtur till här innan det kommer snö och elände. Se vad jag kan planera ihop något med brorsan här. Och han vill gärna ut, säger han. Abbe vill också ut. Han missade ju våran fjällresa i år. Han var ju sjuk, men han är frisk igen. Ja. Så var det förberett. Nu börjar det låta lite mer i vattnet här. Det börjar komma bubblor. Jag tycker faktiskt den är Soto Windmaster 4 heter det. Orfär strax under en tusenlapp på eBay var det inte. Nej, ibland står det still i huvudet. Den kokar det bra här. Riktigt bra fart i den. Det gick fort. Låter det bara koka ur lite om det skulle vara något från sjön här. Det är inte den roligaste sjön att ta vatten i. Det är sån här dysjö. Så är vi. Kan man ta i den? Det går bra. Ska vi se hur det är att hälla ur den här då. Jag flyttar benet här under. Så att jag inte får det på knät. Oj då. Jag kanske ska använda höger hand istället. Den är jag lite säkrare med. Så pass räcker nog. Vi på locket lite där. Ställer vi den åt sidan och sätter vi färdigt flingen. Ja. Väldigt tyst i skogen idag. Bara några små fåglar man hör på avstånd. Ja.
Här brukar jag forma den till en liten pip där, så kan man. Dricka upp den sista vätskan. Det är bra när man är ute och vandrar att man får i sig all vätska. För ibland är man lite dålig på att dricka vattnet ur vattenflaskan. Då sparar vi påsen. Så lägger vi kaffefiltret där i sen. Oj, det blev en full kopp med kaffe där. Ja, det är verkligen något special att komma ut och dricka kaffet. Jag drack en kopp kaffe hemma innan jag stack ut. Den var inte alls lika god. Nej, nu ska jag njuta av mitt kaffe här. Så. Jag ska sitta här och njuta helt enkelt. Titta ut över sjön och se om jag ser några fiskar som slår. Av och talat så tror jag inte det är så mycket fisk i den här sjön. Det gick ju bra. Apropå fisk. Jag och Abbe, vi var ute, vi tog en sån här båt, en sån här tur i Varberg, ute på Fladen heter det. Och Middelgrund. Och vi fick så mycket makrill. Vill ni se ett makrillavsnitt när vi lagar makrill på stekhällen, så skriv en kommentar. Jag har lite foton från när vi fiskar också och kan lägga in där. Det blir en, kan bli en fin film, men bara om ni vill se den. Så, då har jag druckit färdigt kaffet. Ta den sista droppen här. Slipper man få det i påsen här. Så. Där nere i ryggan. Det nya köket nere i ryggan. Soporna nere i ryggan. Vattnet sätter vi på sidan. Jackan med. Ska vi börja gå igen, då blir man ju varm. Det var inte så kallt att sitta ner. Det är nog en 10 grader varmt ute. Så det gick bra. Så. Stoppar vi tillbaka vantarna så vi har dem när vi behöver dem nästa gång. Nu kan man ha vatten på den sidan. Så. Och fortsätta promenaden. Så går den här lilla turen mot sitt slut. Fantastiskt att ha kommit ut i skogen lite igen.
Så underbart. Så gött när det inte regnar och det är alldeles vindstilla och det är så lugnt och skönt. Ja, det är bra återhämtning i skogen. Ni som undrar vad ni ska göra för att återhämta er. Gå ut i skogen och njut. Behöver inte gå långt. En liten promenad räcker oftast. Det är bättre att gå en liten promenad än ingen alls, som de säger. Gillar ni det ni såg? Lägg en tumme upp. Och glöm inte att trycka på prenumerera-knappen. Och så får vi se vad som händer i nästa film. Kanske blir det tillagad makrill. Man vet aldrig. Ha det bra så länge. Vi syns i nästa film. Hej hej!